första krysset bara, så det gör han det, så det är jag jätteglad för det. Sen kan vi diskutera val av spelare och det kan vi hålla på med hela jävla natten. Jag tycker att man har syn på honom, Jesper är ändå, det är inte populistiskt. Du ska inte Alexander Isak eller Victor Gyökeres, vem ska inte spela då? Jag pratar om 8 minuter på 2 matcher. Vem ska inte spela? Det är ingenting personligt. Vem ska inte spela? Jag får ta ut 11, vem ska inte spela? Vem har nu ändrat formation? Behöver vi 4-4-2? Spela 4-2-3-2? Om någon ska efter 4-6-2? Du får göra precis vad fan du vill. Nej, det är inte personligt. Och kan inte med dig tjata. Varför är det personligt? Det är personligt. Det var sista 5 ut av 6 matcher. Du har inte med 5-0 så står du och gnäller. Jag gnäller inte. Jag frågar om Jesper Karlsson. Det är en spelare som kommer in i mål andra plats. Det är ju jätteåt att gå in i mål. Jo, men det är ju jättebra glädje. Jag vill bara veta. Jag vill bara veta. Så har du stått här och tjatat. Ja, det har jag. Aldrig. Jag frågar den här frågan. För jag kan stå på att du behöver det. Det är så dåligt. Ni är 4 man som konfronterar mig. Vem frågar en man? Jag vinner med 5-0. Men du börjar defensivt att du har vunnit 5 av de sista 6 matcherna. Så förbundskapten måste du. Du har representerat 10 miljoner människor. Och du har fått någon som är yngre än dig. Vad representerar du? Är Sverige såklart. Varför ska jag inte göra det? Åh fan. Vad? Vad är det för grej då? Vad ska du säga någonting annat? Vad bra. Varför? Vem ska du spela någonstans? Du har ju varit tränare och varit högsta nivå. Ja, du har ju spelat fotboll på högsta nivå. Nej, fan. Eller hur? Det är så roligt. Det är så roligt. Du pratar för mycket just nu. För du blir aggressiv. Varför? Vem ska du representera annars? Vilket annat land? Serbien, vill du säga det eller? Är det det vad du försöker säga? Ja, det var Janne. Det är ett dåligt svar faktiskt. Vad kan representera dig? Jag representerar dig lika mycket som alla andra. Nu pratar vi fotboll istället igen. Det har jag glömt. Det där svaret kommer inte jag heller glömma. Det är dåligt. Och det är ganska lågt för en förbundskapten att göra det och säga det som du sa nu. Vilka representerar du? Vad är Janne? Det är dåligt. Då tar jag en fråga här istället. Janne? Jag ser inte det helt ärligt. Jag bara titta på honom. Ja. Avsluta, berätta någonting. Vad är du mest nöjd med? Nej, jag är inte nöjd med någonting. Det är helt kast, ja. Vi skulle ju säga att Jesper Karlsson är 10 minuter till så hade alla varit nöjda. Det är så tråkigt att röra. Om jag kommer hit med förlorad med 3-0, då fattar jag, då får jag vara defensiv och prata. Vi har vunnit med 5-0 så ska jag vara defensiv. Ni står 4 man och ska få fortera mig med frågor. Men det var inte, fy fan vad det har inte gjort, Janne. Tack för idag. Vi ses en annan dag. Hej, hej. Det tack så mycket. Janne Andersson, förbundskapten. Och så lyssnar vi till kaptenen istället då, Victor Nilsson Lindelöf.